Får Apu Bu reveal. Fast boy, oh girl. I'm fast as fuck, boy. Girl, a little bit faster. I can't see the TV now. Please faster. I can't see the TV, please. Can you get? That was she say. Yeah, but you can wait. No. But I can't see! I cannot see, I'm literally blind. Han låg, han piss, fitt. Förlåt, nej. Han piss låg. Seriöst. Han är one tap. En person, du vet, såhär, amerikansk skin. Kom igen. Åh, vänta. Han är 20 HP. Döda en. Var? Jag hoppar ner. Såhär, amerikansk skin. I cannot see, I'm literally blind. Oh, fuck, shit. Han kom bakom mig. Oh no! Hur är han kom bakom mig, då sköt mamman. Han är låg, han måste vara låg. Vänta, hur ska jag ta ditt kort? Så kanske jag också tar ditt kort. Yay. Där är fotbollsskinnet. Vid kaka. What? Jag vet som var SMG Deagle. Kom igen, boy. Yeah, you scared now, yeah. Yeah, he's scared now. Kungen bussen. Jaha, det var på ditt hållet. Där är han. Vad äckligt, han ska hila sina kompisar. Kolla här. 360, oga boga boga! Åh! Oh! Tack! Fy fan! Det är som nu. Oh my god, på riktigt. Oh my god, på riktigt. Det där var det snyggaste jag har gjort! Fy fan! Fy vad äcklig jag är! Fy! Oh my god, på riktigt! Alltså, är jag på riktigt bäst alltså? Holy shit, alltså jag är bäst på det här spelet alltså. Den där var så bra! Den där var så bra! Det där var så bra. Snyggt gjort. Ja. Det ligger en SMG här. Yes. Måste sticka nu. Det kommer